Hej och välkomna till Golf.se. Min namn är Max Persson. Vi fortsätter vår custom fitness-serie tillsammans med Axel Podormy. Där vi tittar vidare på järnklubbor och nu skaften till de huvudena som vi har valt. Som sagt, valet av huvuden var ganska intressant. Men vi ska se hur valet av skaft kommer att påverka vad klubban gör. Men också vad vi kan förvänta oss av olika skaft när det kommer till det resultatet som klubban skapar helt enkelt. Men också känslan som jag får som golfspelare. Vi kör igång med en gång. Okej, Axel. Yes. Vi har valt ut en modell. Mm. Jag var faktiskt själv lite förvånad över hur bra jag slog sexongärnet, men snygg modell, jag gillar känslan och allt vad det var. Jag tycker skaft är en egen värld. Jag får väldigt mycket frågor om skaft, både genom nätet men också när jag jobbar med spelare. Yep. Och jag tycker det är en intressant värld eftersom bevisligen kan man göra väldigt mycket med dem. Alltså, vi har många förutfattade meningar kring skaft. Och, alltså, det första jag tänker på det är ju det här med stiff, regular, light eller A-flex, vi har ladies flex, det finns X-tiff också såklart. Jag anser att det inte betyder särskilt mycket. Håller du med om det? Jag kan hålla med dig till viss del. Alltså, man delar ju in dem i stiff och regular och liksom grafit och allting liksom, mellan liksom dam och X. Men det finns ju olika styrvetter. Även fast man kallar stiff så är inte det alltid stiff och vice versa liksom. Precis. Men oftast är det för att de är lite riktade till en typ av liksom, modell. En spelare som kanske väljer en lättspelad modell men vill ha stiff. Man kanske inte behöver alla hårdaste stiffet oftast. Och vice versa. Men det finns en uppsjö av skaft liksom. Yep. Så att, jag håller med din teori och liksom, den stämmer. Vi har olika stivheter och allt vad det är. Jag tyckte också det var intressant det du sa om att alltså, skaften, vad de görs för. För jag har en bild av att jag tror många har en bild. Jag är en av dem som tänker att det här standardskaftet som sitter i är kanske, det funkar men det kanske inte är ett värstingskaft. Men exakt. Jag har lärt mig redan nu att det finns kanske en ordentlig tanke varför ett visst skaft sitter i en viss modell, sa du? Ja, visst. Så gör man en sån klubba som ska vara lite lättspelad, då är det oftast ingen spelare som svingar särskilt kraftfullt. Man kanske inte har världens fart i klubban. Man kanske oftast har lite lugnare tempo. Då passar ju oftast ett lättare skaft bättre liksom. Och då så fort man säger att skaftet väger i standard då, 100 gram säger vi. Och så drar vi dit S300 i den klubban. Då pajar man lite hur den är uppbyggd. Så man får inte sväva ut för mycket när det kommer till skaft. När man blandar med olika modeller liksom. Det kan bli ett konstigt bygge. Jag tycker det är ganska intressant för det påminner mig om min syn på golfteknik. Teknik är väldigt mycket som det här det kommer bero på. Så extremt mycket. Det finns ingen mall egentligen att använda till att, ja men som du säger, visst, ett skaft borde göra en sak, men vad du sen faktiskt gör för en golfare är ganska fascinerande. Och jag inser redan nu vilken djungel det kan vara. Vad utgår du från när du väljer skaft? Alltså, vad är det som tittar på spelarna? Är det en klassisk jag tänker på, det är ju svinghastighet. Ja, alltså att ja, men om du ligger mellan 70-80 miles per hour, men då skulle du ha ett skaft mellan 80-90 och så vidare. Det är ju rätt, då är man oftast i rätt kategori. Ja. Och det är väl bra, då kan man börja där. Liksom. Precis, det är en bra start. Ja, för då, säg att man landar ett stålskaft i stiff. Och då kanske man ligger med en järnkurva kanske mellan 82-90 miles. Och så finns det skaft då som väger 100 eller 130 gram, allt emellan. De är olika kick, olika styrbeter, tork, allting liksom. Men om man skalar ner det till svinghastighet, tempo och release, liksom, då har man rätt, de har rätt bra liksom, startpunkt. Liksom. Sen såklart, det fjärde och kanske viktigaste är känslan. Kommer du säga till mig att fast den där lätta skaftet känns ju vidrigt, då kommer inte du kunna spela någon bra med det ändå. Nej, nej. Då kommer du inte gilla det. Liksom. Nej. Men så här då, om man har ett snabbt tempo, snabb mellan upp och ner sving. Då generellt sett brukar man gå på tyngre skaft. Yep. Om man är väldigt lugn i tempo och kanske inte så hetsig i vändning, liksom, då kan man gå på lite lättare skaft. Yep. Så det tunga skaftet kanske hjälper dig lite att hamna rätt i svingspår och grejer om det är lite hetsigare i vändningen. En fråga till jag kommer att tänka på när du nämner skaftet. Vi har ju en väldig blandning av skaft. Det finns väl hur mycket egentligen som helst att välja på, även när du gör en custom fitting. Det finns ju min värld standardskaft av de som sitter i som du inte betalar något extra för. Och sen finns det som är, så kallar vi det upcharge, alltså de kostar lite extra. Hur ofta hamnar du på ett, om vi säger så, lite värre skaft? Alltså hur, väldigt sällan. Väldigt sällan. Och nu börjar leverantörerna börja bli bättre på det också. De tar ju
de tar sällan extra pengar för extra eller andra skaft. Mm. Det är ju de här klassiska Tora AD i driven. Liksom. Det, sånt kostar liksom en 2000 extra i vissa märken. Men är det något bättre? Nej, nja, liksom. Jag gissar att vi kommer dit igen. Det beror ju på vem du har framför dig. För någon kanske det är lite bättre. Men... Mm. Men jag kommer hitta samma skaft i våra liksom, vanliga liksom, klubbor. Sådär. Så att det är ingen så här... Det är mer en känsla om man kanske är van vid att det ska kännas på ett sätt sådär. Och Tiger har haft det i bagen hur länge som helst liksom. Men ja, jag är lite sugen på att ta 16-järnet, prova lite olika järn och se vad vi producerar för siffror och lära oss lite mer om det. Mm, vi kör! Japp! Jag har ett NS Pro Modus. 120 stiff. Japp! Vi går på lite lättare skaft än vad du har haft innan. Det verkar ju funka rätt bra. Japp. Men vi ska prova S300 i den där också, för det har vi inte göra. Ska vi se hur det slår med samma skaft som du har haft innan och sådär. Då tar jag ett par smällar. Vi kör ett par. Känns det väldigt lätt eller hur tycker du känslan är jämfört med... Jag ska säga att jag upplever dem väldigt lika Wilson-hjärnan som jag har spelat. Ja, så att det är väldigt positiv känsla. Jävla fina siffror. Tack. Det är ju rätt trevligt att titta på. Det händer ju inte så mycket, du är inte särskilt konstig, varken club path, face angle. Något litet utifrån spåren, det är ju 2 grader nada liksom. Nej. Brukar du skymta en fade eller? Ja, ungefär så. Ja. Smash 139, fan med blad, det ser man inte så ofta. All right, S300. Okej. Okay. Världens vanligaste stiffskaft. Det ser långt ut sen Ducky Fade. Och det är det jag spelar. Mm. Och det är rätt intressant att höra med vår diskussion tidigare med upcharge-skaft och allt sånt där. Liksom standard-skaft också finns även på proffsnivå så att säga. Visst. Det säger en hel del om dem egentligen. Ja. Det är så mycket svårare att hålla kontroll på. Ja, det syns ju ganska tydligt också. Visst. Du ska få slå lite mitt emellan då. Mm. Det här är samma typ av skaft som den där Modus 120. Det här heter 130 istället. Ja. Lite tippstivare, lite tyngre i tippen. Mer åt S300 hållet. Mm. Men det känns som du får kämpa mer när det blir tyngre. Ja, det här, ja. Faktiskt en bättre känsla i det här än S300 ändå, men inte... Nej. Inte riktigt jämfört med det andra. Ett skaft som är ganska vanligt. Mm. För de som spelar S300 är KBS. Ja, KBS känner jag. Ja, de är ju viktade på samma... Eller, det är samma vikt på skaften. Mm. Så stiff versus S300 väger lika mycket. Men KBS är viktat högre upp under greppet. Så det känns lättare ner till. Fast ganska tungt och gött här i baksvingen. Det är inte så. Mm. Ja, det är ganska kul. Mm. För när, det är rätt intressant när du får de tunga skaften, de som ska gå lågt, S300, Modus 130, det är de som går högst. Det är precis det som är problemet. Så du måste liksom lira ihop med en sving och precis. Med din release liksom. Och det, du tänker, det jag tänker då, lite inspirerat av det du sa, att jag inte riktigt orkar hålla emot utan att det blir exakt. Det där. Nej, men det handlar ju mer om release. Man, det är så jävla viktigt att bli liksom ett med skaftet. Man får liksom inte stirra sig för blind på allt man läser och det som faktiskt så här, på pappret ska hända. Det måste ju lira med ens spel. Liksom. Vad har jag fått nu? Jag kommer inte säga. Nej. Så du kommer få slå den här och se vad som händer. Att det är lite mjukare, gissar jag. Ja, absolut. Åh, vad det kändes konstigt! Mm. Herregud! Yep. Okej, okay, bara man tar de där tre slagen. Det här är ett Celos Nippon-skaft. Det är alltså det lättaste stålskaftet som finns på marknaden. Det kändes kan jag säga. Ja, det är liksom under 90 gram här. Det är inte så jävla vanligt att det finns. Man får liksom inte bli för blind på skaft. Nej. Och vad du ska göra. Så med det sagt liksom, välj inte skaftet efter vad som ska hända med bollflykten liksom. Du måste lira med ditt tempo och svinghastighet och liksom fart och hur du laddar skaftet, release. Allt ska liksom klaffa ihop. Sen att du kommer sprida det där skaftet mycket mer än att du får ett hårdare skaft, det är självklart. Liksom. Yep. Du kommer ha lite problem med bollträffen, du kommer slå den både lite höger och vänster. Så det är ju helt fel skaft.
Men jag vill bara visa att det är liksom, även om det är ett skaft som ska liksom gå superhögt och det ska liksom ge sånt jävla höjd i bollflykten och liksom launchen är samma siffror som du har haft med. Ja, jag känner ju väldigt, det är inte så att det är en stor förändring egentligen någon av dem. Alltså. Dynamisk loft, 1,5 grad skillnad. Det är ju nada, men det är lite grann. Ja, men det är liksom ingen större skillnad. Vad jag förstod så var det ju, de är någorlunda lika alla fyra. Mm. Alla fyra skaft jag har provat. Jag tycker fortfarande om klubbhuvudet. Känslan i skaften blir extremt olika, upplever jag. Visst. Då kommer vi till den delen. Okay. Och som sagt, det skaftet som jag är van vid att använda kändes nog absolut konstigast. Okej, okay. det är intressant. Vilket faktiskt blir väldigt intressant, ja. Men vad var det du tittade på? Vad var det du reagerade över? Vi provade ju fyra olika egentligen. Ja. Vi hade ju den vita ringen som är Modus 120 i stift, det var ju det första skaftet jag slog och det skaftet som sitter standard i klubban också. Ja. Det var rätt intressant, det är det du har slagit bäst. Min tajta spridning, min längdskillnad, det var väldigt bra. Jo, ja. Och så fort de största missarna kom, då var det med de skaften som var tyngst. Mm. Där du hade mest problem med bollträffen. Och även bollastigheten gick ju upp även med då KBS-skaften, den blåa ringen. Även om du spred den kanske något litet hack upp höger och vänster i förhållande till Modus 120. Men det var, jag menar, en miss dit. Det är okej liksom. Det är sånt som kommer. Ja, det kommer vi göra med alla. Men bara man ser de där få slagen så hade man ju absolut sagt att Modus 120 var lite, stack ut lite. Mm. Men intressant också när vi slog Jokern. Ja. På tal om skaft och vad de faktiskt ska göra. Så skaft, det är lätt att läsa till vad de ska göra. Men det är först när man slår dem och man först kanske märker någon skillnad. För allt blir så himla individuellt liksom, vad precis som faktiskt kommer hända. Så det är väldigt intressant. Om jag hade kommit här nu som, jag har en ganska tydlig bild. Jag menar, det är ganska enkelt att se om man tittar på resultatet. Vilket går rakast oftast. Till och med också minst spridning, även längdmässigt, är ju någonting positivt. Ja, och vad hade du tittat på? Utifrån det här hade du gått på ungefär samma sak som mig. Alltså okej, den här sprider du minst, den går längst. Är det en no-brainer eller har du tittat på någonting mer än så? Nej, men såklart frågat dig mycket om vad som känns bra. Mm, mm. Nu är de här skaften väldigt lika. Så hade du sagt, även om du slog Modus 120 bäst. Ja. Och du tycker att S300 känns så jävla bra. Jag menar, du kommer slå bra med det också. Det är inte dag och natt mellan dem. Precis. Så det är mycket, på din nivå är det mycket känsla, tycker och smak. Mm, mm. Bevisat så händer det ju inte så här supermycket med skaft upp och ner i flykt liksom. Nej. Men det är ju jättemycket vad du tycker känns bra. Men perfekt Axel, du känns som vi har gått igenom klubba och jag känner att jag har hittat både klubba och ett skaft som jag vet bevisligen producerar en väldigt bra bollflykt och en väldigt bra känsla för mig. Mm. Och mycket mer än så tror jag inte man kan göra med utrustningen. Jag tror det blir bra. Alltså. Men perfekt. Det är ändå lite skillnad mot innan. Lite Ja, om vi kommer tillbaka till den frågan från tidigare, men hur stor skillnad gör det? Jag ser ju en tydlig skillnad i, det är klart, jämnhet men också slaglängd. Okay. Sen kan man ju alltid nörda in sig väldigt mycket på väldigt exakta siffror, men bara rent generellt ser jag en liten skillnad. Jag förväntade mig inte 10 meter när jag kom hit, men jag förväntade mig en skillnad. Ja. Och den har jag fått. Det är bra. Ja, så jag är jättenöjd. Bra jobbat, Axel. Det var fan lyckat. Tack så mycket. Tack. Det är intressant att se vilken stor skillnad skaften kan göra. Dels för känslan men också för datan som produceras. Och precis som Axel säger, alltså, hur stor skillnad är det egentligen och vad är det? Precis som när det gäller klubbhuvudarna i sig, hur stor skillnad gör det faktiskt, som skafttillverkaren säger, mot vad som verkligen, verkligen händer på riktigt. Mycket mer kommer handla om mig som håller i skaftet. Jag tyckte också det var väldigt intressant att diskutera just det här standardskaft mot ett betydligt dyrare skaft. Hur stor är faktiskt skillnaden? Och är det så att den skillnaden verkligen är alltid till det bättre? Men jag har lärt mig väldigt, väldigt mycket och det är intressant att testa ut hur vi, dels uppleva hur vi gör en ordentlig custom fitting genom hela processen, men också se vilka klubbor som verkligen passar mig och en klubba som jag verkligen tycker om att spela med. Någonting som jag hoppas kan hjälpa dig att bättre förstå en custom fitting process, men också förhoppningsvis inse att det här kanske är någonting också för dig, för som sagt, det är för alla golfare, det hjälper verkligen, det tvivlar jag inte alls på. Så tack så mycket för att du har tittat, lycka till med träningen och kör hårt.